När du skriver i OneNote så funkar inte det riktigt likadant som när man gör det i ett Word-dokument. Utan om jag skriver här, tips, datum, först, så blir det som ett litet block här. Och gör jag till block här borta så blir det som ett eget litet block. Och de här kan man flytta runt om man vill och lägga på lite olika platser. Det där är någonting man vänjer sig vid efter ett tag. Jag ska tala om varför jag också skrev just datum först. Det är ett litet tips jag har om man tittar till exempel under mina kunder. Och så har jag haft ett antal möten och ett antal saker. Så är det inte så dumt att sätta datumet först. För då är det väldigt överblickbart när man gjorde det här. Så ta det som ett litet tips. Så, men som sagt, det är ju till för att göra anteckningar. Men man kan också infoga saker här. Jag klickar på infoga. Och då kan vi till exempel lägga in en tabell. Och den vill jag ska se ut så där. Och sen kan jag naturligtvis redigera i den härifrån sen. Fler saker jag kan lägga in genom att infoga ett dokument som jag tycker tillhör anteckningarna. Precis som man infogar ett dokument i ett mejl bara. Man kan naturligtvis lägga länkar och saker från nätet där också. Jag kan också spela in ljud. Då blir det som en vanlig ljudfil. Jag säger nu blir det en ljudfil här. Jag stoppar den där. Går tillbaka till infoga. Och där har vi nästa. Jag kan spela in en video. Och då ser ni mig här, tjena tjena, spelar in det här just nu då, och då blir det en filmsnutt helt enkelt. Det finns fler väldigt spännande saker och det är en som heter sidmallar. Så att man ska slippa uppfinna hjulet från början. Det finns förinställda mallar i OneNote och det finns mallar som man kan göra själv. Jag ska visa det som en egen liten del lite senare. Men en annan sak som är värdefull också är om jag går till mejlen och tycker att det här mejlet tillhör de här anteckningarna, så kan man genom att klicka på en knapp som heter skicka till OneNote lägga även mejlet där. Jag får då tala om att det ska ligga i system under OneNote och under den sidan som vi precis jobbade i, och så okej. Så får jag med mig även mejlet här. Också väldigt bra. Så som sagt, den är till för att göra anteckningar i, men har en massa bra grejer man kan infoga här också.